För första gången i mitt liv ska jag även testa på havsöringsfisket på västkusten. Mitt vassaste vapen är inte skeddraget eller borstmaskimitationen. Nej, det är fiskekajaken. Jag packar bilen full och börjar min resa ifrån Dala-Floda och 7 timmar ner till västkusten och Tjörn. Där ska jag fiska tillsammans med vännerna Patrik Forsling och Henrik Appelgren. Här står jag med Patrik Forsling på Kajaktiv, Tjörn. Det är 1 april och vi ska ut och havsöringsfiska. Vad tror du om chanserna idag? Det ser väl helt okej ut tycker jag. Jag ska inte klaga, det är strålande blå himmel. Det är lugnt och fint på havet. Så att det är helt enkelt en väldigt bra premiär. Du tror inte att det är för fint väder idag? Kan vara det, men jag menar, hugger öringen så gör den. Jag tror att den är på hugget idag, helt klart. Då kör vi! Klippfiskare som likt bergsjätter klättrar omkring på klipporna för att hitta en bra fiskeplats. Alla dessa silverjägare kastar beundrande blickar på våra fiskekajaker när vi parkerar i vikarna för en kafferast. När jag, Patrik eller Henrik pratar med dem kan man riktigt se hur de dreglar när vi beskriver hur vi kommer åt alla fiskeplatserna. I år var det väldigt lågt vatten vid premiären, vilket gav många av båtarna stora problem. För oss var det inget problem med lågvatten. Vi kunde enkelt ta oss fram till sjösättning i grunda vikar eller fikastunder på sandstränderna runt om. Vi lägger oss och driver in ifrån djupt vatten, 5-6 meter djupt och in mot grundare vatten. När vi kommer i kanten ifrån 4-5 meter och upp till 2 meter, då händer det. Då får jag min första västkustöring. Vi hittar ingen mer fisk på samma plats så att vi beslutar oss för att byta sida så vi kommer undan den iskalla nordanvinden. Vi lastar upp kajakerna på taket, jag och Patrik, och drar iväg så att vi kommer på läsidan av Tjörn. Vi paddlar ut ibland kobbar och skär där och letar och söker. Och under en kort period, kanske cirka 45 minuter, då börjar fisken på att vaka i en vik. Och jag lyckas få en på 50 cm och en på 52 cm. Så jag är riktigt jädra nöjd. Strålande med ett sånt sällskap som Tommy Lundbacken naturligtvis. Det var bra förutsättningar, strålande sol. 5-6 meter per sekund. Lite kyligt i vinden, men annars det kunde inte varit en bättre premiär. Till havsöringsfisket på västkusten så blev mitt självklara val en Kraken. Vi fiskade ur en 13,5 som den här och en 15,5 fots Kraken. Kraken-modellerna är designade bland annat av kajakfiskelegenden Jim Sammons. De har han skapat för att kunna fiska marlin på stora vatten. Du ska kunna paddla en hel dag utan att bli trött. Det som skiljer den här lite grann åt ifrån standardmodeller på kajaker, det är att den är väldigt brant skuren och mycket spetsigare undertill också. Det gör att den håller spåret bra när du paddlar, och det gör också att den skär vatten på ett helt annat sätt än som en mer flatbottnad kajak gör. En stor skillnad är också att den ligger betydligt djupare än traditionella modeller som är bredare. Det gör också att kajaken inte tar vind lika lätt. Kraken-modellerna är designade för stora vatten, öppna vatten och för dig som vill paddla långt, utmärkta till trollingfiske, men också till dig som vill förflytta dig långa sträckor under en hel fiskedag.
Nu är jag här på Tjörn idag och ska jaga lite havsöring. Ska lägga ett par dagar här med Tommy Lönnebacke och jag tror det kommer bli grymt. Det kommer blåsa lite idag, imorgon kommer det bli grymt väder. Jag hoppas på åtminstone 1 eller 2 eller 3 eller fler havsöringar och några roliga bifångster. Så vi får se hur det går. När man fiskar stora vatten som kust och hav eller uppe i fjällvärlden eller ensam så är det ju väldigt viktigt med säkerheten. En sån liten säkerhetspryl är spotten. Det här är en liten manik som är kopplad till satellit och som gör att jag kan skicka meddelanden till mina nära och kära, tala om att jag är varm och torr på land. Jag kan också ha då akutkontakter inkopplade i den. Allt sker genom 1 eller 2 knapptryck. Den är också kopplad till SOS och sjöräddningen. Om jag skulle hamna i sjönöd eller gå vilse i fjällen så trycker jag bara på en knapp och via satellit så kommer då räddningen att hitta mig. En riktigt smart manik som du kan hitta bland annat hos kajaktiv.se. Och idag så var det mycket trevligare. Vi började dagen med vindstilla, det var inte en krusning på sjön, det var helt sagolikt. Varmt och gött, det var ingen nödvändighet med någon vinterjacka direkt. Fisk fick vi upp också, kom, ja vad ska man säga, hyfsat snabbt i alla fall. 2-3 timmar in i fisket. Det var väldigt otippad fisk men det var väldigt kul. Sen så stack vi in och käkade lunch och sen så drog vi ut igen till ett annat ställe och vak var det överallt, men de var vansinnigt svårflörtade. Det var trögt där med och sen kom det vind och sen kom det regn och det var molnigt och det var uschligt, så där stack vi hem efter ett tag igen. Men kämpa på, det var en grym dag på sjön i vilket fall som helst. Till havsöringsfisket på västkusten så valde jag ett spö ifrån iFish och Viper-serien. Det är ett 4-delat spö som har en mjuk, härlig aktion som tröttar de starka havsöringarna. Även rullen är ur samma serie, Viper med 6 kullager aluminiumspole. Mer information om de här hittar du på bios.se. The Stagger är mitt absoluta favoritbete till havsöringsfisket. Finns det flera olika storlekar, massor av fångstgivande färger och så är det blyfritt som är gott för miljön. När väckarklockan ringde i gryningen, jag tittar ut genom fönstret, absolut spegelblankt på havet. Då blir det bråttom upp.
När man fiskar stora vatten så vill man kunna använda ett ankare eller ett drivankare. Och för att kunna ställa kajaken rätt i vinden så använder man ett anchor trolley. Jack Attack har en som jag har monterat på min kajak som jag använder för det mesta hemma. Men eftersom jag har många gäster och jag byter ofta kajak när jag är ute på lite olika typer av fiske, så har jag även gjort en provisorisk lösning. Det anchor trolleyn gör, det är att man kan flytta ankarlinan framåt och bakåt efter kajaken. Och det gör också att du kan vrida och ställa dig rätt i vinden och kasta åt rätt håll så du slipper sitta och slänga backhandkast över axeln. Det är en provisorisk lösning som jag har gjort. Med lintrissa fram i handtaget, i bärhandtaget, samma bak. Ett flytande rep. Och sen har jag bara satt ihop allting med en karbinhake. Samma sak till ankaret, har jag en karbinhake som jag bara hakar i då. Superenkel lösning. Det här är ett tips som jag fick av våran kära bortgångne vän Jan Liska. En riktigt smart och enkel lösning för dig som inte har hittat ett anchor trolley och vill göra det själv. Nej. En plattfisk! Coolt! En månad senare återvände jag till Tjörn. Öringarna är nu i mycket bättre form och urstarka. Rullen ylar och jag får underbart hårda fighter i morgonljuset och kan återvända lagom till frukost med ett brett leende. Min första havsöringssäsong kan nog bara sammanfattas med ett ord: succé. Och jag längtar redan till nästa års premiär.